till ett sporthotell bland våra höga fjäll. Jag ställde färden för att roa mig en påsk. Till i vår press jag såg där är moralen låg, och man besväras ej av hämningar och pjosk. Ja, utan skidor var, men det var lika bra, till sådant där är blott i vägen tycker jag. Ett pensionat jag fann där alla gäster brann av längtan att få börja flirta med varann. Det är så hälsosamt och stärkande i fjällen, och över vidderna man tydligt hörde smällen, när någon sportklädd pinuppa fick på munnen en puss och några välinlärda klappar på sin stuss. För den som lider utav spleen i sexappellen är det så hälsosamt och stärkande i fjällen. Det står en doft av erotik omkring vår fjällsportsocieté. Där ligger fröknarna från Falun nog i lä. Det kändes jämt en pust av synd och last och lust i varje vrå satt där ett par av skilda kön. När deras kraft tog slut så fick de bäras ut och piggas upp med lite rullande i stön. Det var ett kramande som var förlamande när man om livet på varandra satt och höll. Jag hade tur som blott fick ett par revbensbrott när som en dam i mina armar villigt föll. Det är så hälsosamt och stärkande i fjällen, fast man får blåmärken på åtskilliga ställen. Vi börjar dagen med en cocktail gjord på vermouth och gin. Det är av sådana som solbrännan blir fin. Vi konstaterar när vi satt omkring butellen att det är så hälsosamt och stärkande i fjällen. Och ska vi någonsin förflytta oss till Åreskutans topp, måste kyparen ta varan med sig upp. Hallå hovmästaren, skulle grosshandlaren och undertecknaren kunna få in ett par konjak där? Se till att det blir åttor, va? Ja, raffa på lite. Från huvudstaden kom där upp ett sällskap som bestod av stjärnor från Fufilmias Parnass. Och när som divorna fick syn på drivorna så skrek de till: åh, herregud, så mycket glass! Champagnekorkar small, varenda gäst var knall, där fram på förmiddagen vi raglade till lunch. I full delirium vi gick från rum till rum och alla möblerna förnissades med punch. Det är så hälsosamt och stärkande i fjällen, ifall man bara stannar inne på hotellen. Jag med en konsul drack du skål i en flaska chartres, och konsulinnan hon vart full och måste läs. Vi bytte fruar med varandra fram på kvällen, till det är så hälsosamt och stärkande i fjällen. Det finns väl inget annat ställe där moralen vågar stå på en så angenäm och sjunkande nivå. Vad sa du? Jo, att det inte finns något ställe där moralen vågar stå på en så angenäm och sjunkande nivå.